Så jag filmar i standby, det är dumt. Vilket filmar så bra. Satt igång kameran. Okej, ställ upp nu! Liam, Liam, backa ner! Utnyttja djupet nu, killar! Oskar, kolla framåt! Kolla framåt var de är! Upp, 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 upp! Ge dig inte, Henrik! Gå ner om du behöver! Liam och Andreas, kolla sidan här. Så där pass. Upp för tå nu, killar! Bra. Folk med dig, Andreas. Bra. Bra tänkt, killar. Tapp framåt här av orange. Klunga här, svart bort. Filt. Front. Touch. Set. Bra tänkt, David. David, bra tänkt om det hade varit en straff. Ut med den. Det är bra, Liam! Sno! Ut därifrån nu! Sa jag! Killar, kolla vem ni har emot er!
på en sån här TV, TV-skärm. Så kolla uppåt! Ja. Inte på bollen! Då kan man kolla lite. Upp och ta! Där ja! Bra. Sätt press! Upp! Upp! Bra! Bra! Kör nu Oskar! Ut med den! Ut! Oh. Härligt! Snyggt! Oj, vad fint! Riktigt fint sprunget. Vackert, Andreas! Filip, är du okej med benet? Kom! Du smält på sidan, eller? Bara... Var är det här? På i höstas en gång, faktiskt lillebror. Ska vi vara med och spela också lite? Ja. Välkommen till Kitas för första minuten. Häng på honom nu! Han måste passa. Nej! Passa! Side. Snyggt franska! Bra Henrik! Vem hjälper Henrik? Det var vi! Vinner Anders, vinner! Kom här! Wow! Gå ner på 7. Franska skolan, kan ni ta bort den? Så det är 7. Thank you.
Backa lite. Ja, kör. Ja, vänta. Så tar vi den sen. Okay. Samlas in, killar! Kom igen! Ja. Ja, men de har en del såna grejer. De hade några, ja, flera andra som gör såna grejer. Vi får prata med dem om det, för det är inte okej. Okay. Bra! Ut! Ut, ut, ut! Åh, oh, vad snyggt! Oj, vilken snyggt! Oj, vad snyggt! Snyggt, snyggt, snyggt! Snyggt, Andreas! Bra tänkt, Filip! Åh, Paula där, ja! Gick inte tio. Henrik! Henrik, lugn och fin. Rulla in. Lunga. Lunga, en till här från svart. Nej, nej, nej. På sidan. Vänta, vänta på mina. Vänta på att jag ser till. Vill jag göra det? Crouch. Bra! Jag folk med dig nu, Liam! Häng på, Liam, då! Passa ut, Liam! Bra, Axel! Snyggt! Bra! Man dör inte på.
där, Tim. Oj, vad snabbt. Upp och pressa! Orangea linjen! Härligt, Filip! Tim, Filip! Upp! Ta straffen! Ta straffen! De har inte backat! Byte ball! Passa ut bollen! Bra gjort, Kira! Det är mycket skavsor nu. Det är varmt ute. Det är fint. Ja. Sätt den lilla. Hur är skavsor, Axel? Vem är här? Först framåt och svart. Sen och orange. Flunga här. Lugnt och fint här nu. Oskar, Filip, börjar de trycka innan bollen är inne så backa. Okay. Låt dem inte göra det. Touch. Sen. Där, nu plocka, plocka, plocka. Det är 3 minuter kvar. Jag kan vända på kepen också. Det är det som är poängen då. Han är fantastisk. Det är bra, Filip. Plocka den. Plocka! Framåt. Filip, Oskar. Med bollen så fort som du nuddar in mellan er och bär tryck som 17. Henrik, snabbt nu. Snabbt på bollen. Backa lite. Det är 2 minuter kvar. 2 minuter. Hör ni, var beredda! Var beredda! Men kom nu!
Det är bra. Upp och hjälp Oskar då. Han kan inte göra det själv. Bra, driv över, driv över. Ja! Härligt jobbat, Liam! En minut, en minut! Upp med händerna, killar! En minut! Slut.